Då så, då ska vi se här. Vi har precis fått in bilder från Mexiko. Torreón Saltillo, Mexiko. Och det, som ni ser, är ett stort hål. Det är cirka 25 meter djupt. Och lukten som kommer ut är en blandning mellan något plastigt och något bensinaktigt. Myndigheterna säger att det inte är en meteorit som har slagit ner, och de i närheten, som bor i närheten, påstår sig ha sett någonting som har träffat. Och ni ser ju det stora hålet. Och det har ju varit dagarna efter man såg den här meteoriten som syntes i Nordamerika. Utanför Michigan har man ju sett den. Det här är alltså i närheten då, i Mexiko. Kan det vara så att vi har meteoritregn på gång i Nordamerika? Kärlek och respekt.